Nej, jag minns bara att jag var på väg upp att det var folk i en lägenhet här som jag började prata med. Jag frågade väl om de hade haft trevligt eller om de har trevligt. Sen hörde jag ett par var på väg ner ifrån Lomvikesbacken och killen skrek på tjejen. Jag kommer ihåg att hon grät. Han sa massa saker till henne och de gick förbi mig. Och sen sa tjejen någonting till killen. Om han nu skulle vara elak mot sin tjej eller något sånt här. Och han blev väl förbannad på dem. Och rätt som det var så har jag ett litet minne av att jag backar. Så jag backar så här. Sen har jag väl stannat en liten bit bak. Mm. För det var här det hände nämligen. Ja, det var cirka här. Sen är det svart. Sen måste jag ha fått en smäll där, för jag fick en smäll i tinningen. Och så slog jag i huvudet i trottoarkanten där. Så jag vill bara rättvisa. Och så jag kan gå vidare också. Men rättvisan, ja, den fick han vänta på. För trots att den misstänkta mannen identifierades samma natt och flera vittnesuppgifter om händelsen, så hade det tagit polis och åklagare nästan ett år att utreda fallet. Under de förutsättningarna som vi hade vid det tillfället då, vi har haft en period och en serie av ganska mycket grova brott i nordvästra Skåne som området här har fått ansvara för. Och vi gör ju hela tiden en prioritering för att vi ska säkra bevisningen i alla ärenden så att vi inte ska tappa något ärende. Men hur gick det då för Peter? Jo, han blev förd till Helsingborgs lasarett där de delvis fick öppna upp skallbenet på honom för att lätta på det tryck han fått efter smällen. Sen fördes han till Lund med allvarliga skador och svävade mellan liv och död. Han överlevde, men är långt ifrån återställd. Ja, mitt långtidsminne har jag förlorat. Jag kommer inte ihåg mycket om min barndom. Mitt närminne fungerar inte som det ska, speciellt när jag blir stressad. Jag får afasi när jag är stressad. Synen har tagit stryk. Jag måste ha glasögon så fort det blir mörkt ute. Jag har svårt att koncentrera mig. Och det psykiska är väl att man är lite mer, man är rädd för att gå ut. Det var så i början. Jag är väldigt osäker på mig själv nu.